Hotfull varvsbrand mitt inne i Göteborg idag. Den svarta röken spred sig över stora delar av centrala stan. En person svårt brännskadad. Sopkaos i Borås. Sedan 2 av 3 förbränningsugnar stängs vet man inte var man ska göra av avfallet eftersom deponering inte heller tillåts. Utvisning försenar. Stenas Polenfärja på Cityvarvet i Göteborg blir ytterligare försenad eftersom arbetskraften saknar arbetstillstånd och riskerar utvisning. Och god afton, här är Västnytt tillbaka. En hotande och svårsläckt brand utbröd i eftermiddags på Cityvarvet i Göteborg. Branden började i en förrådsbyggnad mitt i området och byggnaden blev snabbt övertänd. Röken spreds över hela centrala Göteborg. En person skadades och fick 30-procentiga brännskador. Det blev stor larm i Göteborg idag. En brand på Hisingens södra strand är alltid allvarlig. Här finns allt bland det farligaste när det gäller brand- och explosionsrisker. Gaser, kemikalier med mera. Idag var det Cityvarvet som drabbades av något slag av explosion. Brandkåren mobiliserade snabbt 30 man från 6 brandstationer. Och elden fick bekämpas utvändigt och inifrån med rökdykare. Taket rasade in så rökdykarna fick retirera. 60 personer fick evakueras från området. Och brandbåten fick hjälpa till från älvsidan. Elden och framförallt rökutvecklingen märktes över stora delar av Göteborg. Många oroliga ringde till myndigheter och brandförsvar. Men enligt vad som är känt är röken ofarlig. Det är vanlig brandrök. Den är inte nyttig men heller inte direkt hälsovårdlig. En person brännskadades och ligger på sjukhus med 30-procentiga brännskador. De återstående likdelarna efter styckmordet i Lövgärdet i Göteborg återfanns idag vid Surtesjön, ungefär 1 kilometer från den plats där brottet ägde rum. De 3 anhållna, 2 män och 1 kvinna, kommer att ställas inför häktningsdomstolen på fredag. Byggnadsnämnden i Göteborg gav idag klartecken för socialtjänsten att sätta upp 9 bostadspaviljonger åt akut bostadslösa. Miljö- och hälsoskyddsnämnden har tidigare sagt att placeringen av paviljongerna vid Norra Deltavägen på Hisingen är mycket olämplig på grund av stora utsläpp av lösningsmedel i närheten. Utsläpp som dock byggnadsnämnden räknar med ska minska. Sophanteringen i Borås börjar nu anta allt mer kaotiska former. Sedan 2 av 3 ugnar i sopförbränningsstationen stängts så får man nu inte heller deponera soporna på stans soptipp. Just nu vet man inte vad man ska göra med avfallet i Borås. När man som bäst planerade att bygga en fjärde ugn vid sopförbränningen i Borås slog Socialdemokraterna till med sitt sensationella utspel i förra veckan. Det innebar att den nya ugnen slopas och att 2 av de 3 befintliga ugnarna stoppades omedelbart. Anledningen är allt för höga dioxinutsläpp. Redan samma dag, i torsdags, fick Socialdemokraterna stöd för sin linje i Energiverkets styrelse av den enda KDS-aren där och därmed också majoritet. I fredags stoppades ugnarna 1 och 2. Men att så här snabbt som man nu gjorde i Energiverksstyrelsen ta sådana här drastiska beslut utan att eldet var brett överhuvudtaget, det tycker jag är väldigt förvånande att man tog ett sådant beslut, och ännu mer förvånande än att vissa nu försöker krypa ur det beslut som togs. Jag tycker det är olyckligt när man fattar så här drastiska, som jag ser det, oöverlagda beslut. Det ställer till problem tyvärr. Det får effekter både på kort och kanske framförallt på lång sikt det här. Ja, jag tycker att idén som finns i botten för det här kanske är bra. Men genom att göra ett sånt här utspel så kanske man spolierar alltihopa. Och det påverkar i förlängningen förtroendet för politikernas möjlighet att lösa de här stora frågorna med miljöproblemen. Nu är det på god väg att bli kaos i sophanteringen i Borås. Det handlar nämligen om cirka 25 ton sopor i veckan som gatukontoret inte har någonstans att placera. Den enda kvarvarande ugnen i drift, 3:an, kan inte eldas med enbart våta hushållssopor. Då blir den förstörd. Och till tippen här på Gässlö så har kommunen inget tillstånd att tippa hushållssopor. Nu utreder man var en ny soptipp ska placeras. Kan den här nya situationen få betydelse även för den frågan? Det här kan ju påverka både källsorteringsförsöken och även då
hur deponeringsplatsen ska se ut. Ska vi nu börja deponera hushållsavfall i större omfattning på en deponeringsplats, så är det nya förutsättningar som vi inte har räknat med tidigare. Det rör till det ordentligt det här? Ja, tyvärr. Och jag tycker liksom att de här frågorna är så pass allvarliga, miljöfrågor och avfallshantering, så att man bör ha en avfallsstrategi i kommunen som man är överens om, och jag trodde att vi hade det. Och sen får man då försöka hålla sig till den. Och ska man ändra på den, så bör det ske på ett annat sätt än så här. Blockaden mot det Panama-registrerade fartyget Atlantic 2 i Göteborgs hamn, som har pågått en vecka, hävdes idag. Detta sedan den grekiska redaren betalat in cirka 800 000 kronor i uteblivna avtalsenliga löner. Det är Sjöfolksförbundet som genomför blockaden på uppdrag av Internationella transportarbetarfederationen, ITF. Dalslands sjukhus i Bäckefors bör utnyttjas för rehabilitering av framförallt patienter med luftvägsbesvär och neurologiska sjukdomar. Det anser de konsulenter som på landstingets uppdrag utrett sjukhusets framtid. Den nuvarande akutsjukvården bör vara kvar med vissa operationer, anser utredarna. Genom att ändra vårdformerna vid sjukhuset, så tror sig landstinget kunna göra en årlig besparing på 2,5 miljoner kronor. Bekymren med Stenas polenfärger fortsätter nu också i Sverige. Den färja som nu färdigställs på Cityvarvet i Göteborg riskerar att inte bli klar, eftersom arbetet utförs av ett 70-tal polacker och filippiner som följt med från Polen men saknar arbetstillstånd i Sverige och riskerar nu istället utvisning. Under tiden som AMS vägrar ge tillstånd och i väntan på Invandrarverkets slutliga besked, så fortsätter arbetena på färjan för fullt utan tillstånd. Det är alltså på Cityvarvet här på andra sidan som man håller på och slutför arbetena på Stenas senaste och nyaste färja. Och det är huvudsakligen polsk och filippinsk personal som utför de här arbetena. Om ni undrar varför vi står så här långt ifrån och tar bilder på färjan, så undrar vi det med. Det är nämligen så här att Cityvarvets ledning av någon anledning har förbjudit oss att komma närmare än så här. Ja, ska man döma av varvets agerande, så kan man misstänka att det är något riktigt skumt på gång här. Men det förnekas naturligtvis av Göteborgsföretaget GoCon som utför arbetena. Det är allmän varvspraxis över hela världen att är inte projektet avslutat, så medföljer en viss del av personalen för att avsluta projektet på destinationen och fartyget. GoCon har med polsk och filippinsk arbetskraft gjort inredningsarbeten i flera år på färjan i Polen. Arbetena är inte färdiga, och därför följde arbetskraften med till Göteborg när Stena tog hem fartyget för 2 veckor sedan. På polishuset sitter Sven Svensson, chef för utlänningsroten och slår i utlänningslagen. När de kom var arbetarna påmönstrade som sjömän, och sådana inresor behandlas inte. Nu har de mönstrat av, men har fortfarande inte stämplats in i landet, så i lagens mening finns de egentligen inte här. Ja, formellt finns de inte här. Vi har alltså inte behandlat ärendet, eftersom man från arbetsgivarens sida sökte arbetstillstånd för dem. Lite sen ansökan kan tyckas. Arbetena var då i full gång. Det är Invandrarverket som beslutar, men Arbetsmarknadsstyrelsen har också sagt sitt och sagt nej till ansökan om arbetstillstånd. Arbetsmarknadsstyrelsen har fredag den 11 beslutat att avstyrka. Och normalt går nu Invandrarverket på AMS beslut. Så att formellt finns de inte här, och skulle de finnas här, så har de inte tillstånd att arbeta? Nej. Ja, nej. Formellt eller inte, utlänningarna finns här bevisligen, och de arbetar. De arbetar idag, ja. Enligt myndigheterna så får de inte göra det. Den informationen har inte nått oss, utan de uppgifter vi har fått är att arbetet kan fortgå, men de får ingen tillstånd att gå i land. Och det har de ännu inte gjort ännu. Enda tillfällen de går i land, det är när de går till matsalen och intar sina måltider. Ja, på tal om måltider, det hela är en riktig soppa. Klart är att båten aldrig blir färdig till sitt dop den 10 februari om arbetskraften utvisas. Men det bryr sig myndigheterna naturligtvis inte om. Polisen väntar besked från Invandrarverket nu i dagarna. Blir det nu en avstyrkan och ett avslag, så får de lämna Sverige.
Skolstyrelsen i Göteborg godkände i lördagen omstridda Hosianna-skolan som en fristående kristen skola. Beslutet togs med siffrorna 10-1. Det var bara VPK som ville stoppa skolan. Partiet menar att skolan inte kan betraktas som neutral och objektiv i förhållande till ideologier och religioner. Godkännandet ska dock inte tolkas som att Hosianna-skolan automatiskt kommer att beviljas kommunala bidrag, menar de socialdemokratiska ledamöterna i skolstyrelsen. Nu kräver också de västsvenska skogsarbetarna att motorvägsbygget Stora Höga Uddevalla stoppas. Det är medlemmarna i Skogsarbetarförbundets avdelning 11 som i ett uttalande till regeringen och riksdagen hävdar att den trafikökning som motorvägen skapar medför ökade skogsskador på ett bestånd som redan är illa utsatt av luftföroreningar. Ska hyresgäströrelsen kunna stoppa den nya satellitkanalen TV3 över Göteborg? Hittills har hyresgästerna i det lokala programrådet sagt nej till reklamfinansierade TV3 som ska sända från London. Men trycket är hårt. Göteborgsområdet är landets kabeltätaste och därför av nästintill avgörande betydelse för den här nya kanalen. Det är den här jätteantennen på Brudamossen i Göteborg som skulle göra det möjligt för göteborgarna att ta in TV3. För det är den här antennen som fångar upp satellitsignalerna och som skickar ut dem i sina kablar till de drygt 60 000 hushåll i Göteborg som idag kan se kabel-TV. Men det är programrådet vid Sveriges största lokal-TV som avgör om göteborgarna ska få se TV3 från nyårsafton då den stationen startar sina ordinarie sändningar från London. TV3 har jobbat hårt med att söka påverka det här programrådet i Göteborg. De vill in i Göteborgs täta kabelnät naturligtvis. För här finns nästan en tredjedel av alla Sveriges kabel-TV-hushåll. Här bakom mig så ser ni en del av de kanaler som göteborgarna skulle kunna ta in. TV3 är ju ett reklamfinansierat företag. De här bilderna är förresten från deras reklamkassett. Blir det för få tittare får man färre annonsörer, mindre reklampengar och det hänger hela företagets framtid på. Som en jämförelse till de över 60 000 kabel-tv-hushållen i Göteborg kan nämnas att i Göteborg och Bohus län finns 7 000, Älvsborgs län nära 10 000, Halland 3 000 och i Skaraborgs län 2 500 hushåll som idag kan se på kabel-tv-programmen. Det är alltså viktigt för TV3 att komma in i Göteborg med sitt program. I programrådet finns fastighetsägare, televerk och hyresgäströrelse, bostadsbolaget, familjebostäder, HSB, de privata fastighetsägarna och Riksbyggen vill ge klartecken för TV3 tillsammans med televerket. Poseidon håller sig någonstans i mitten, vill helst att någon annan lokal tv-station ska pröva TV3 först. Klart emot emellertid hyresgäströrelsen. Hittills har alla frågorna i programrådet fattats i enhällighet. Frågan är nu om TV3-spörsmålet blir den som spräcker endräkten. Och nu på torsdag ska alltså det lokala programrådet sammanträda på nytt för att försöka lösa frågan om TV3. Möjligheterna för Stefan Edberg att kunna delta i Davis Cup-finalen i Skandinavium i Göteborg på fredag bedöms som 50-50 efter fotvrickningen som han råkade ut för igår. Mikael Pernfors har kallats in som reserv och skulle inte Edberg kunna spela så står valet mellan Pernfors och västsvenskarna Magnus Gustafsson och Christian Bergström. Till årets friidrottare har Patrik Sjöberg utsetts av tidningen Friidrott. Och vilken friidrottare skulle kunna slå honom med två världsrekord och en VM-seger under året som gått? Vädret kall luft strömmar in över Västsverige och på de flesta håll sjunker temperaturen under 0 grader. Imorgon kommer dock den milda luften tillbaka och det blir mulet eller mulnande och i den nordligaste delen möjligen något regn. Dagstemperaturen stiger till ett par plusgrader. Den friska västvinden avtar i natt och vrider imorgon till syd. Dagens julhälsning levererade flygflottiljen F6 i Karlsborg idag på sedvanligt sätt med sin lågflygande julgran. 13 Viggen i formation passerade över Västsveriges större städer och är här på väg in i Göteborg. Jag ska inte vara den som dömer, men nog hade årets julgran växt något ojämnt. Lite risig skulle man kanske kunna säga. I alla fall i det här läget. Men julhälsningen är uppskattad, det ska ni veta i Karlsborg.